Bortom horisonten syns en fly till en hamnstad fylld av äventyr. Här görs alltid goda vänners lag, nya saker varje dag. Men rätt som det är så får någon besvär. Stadens hjältar, stadens hjältar, stadens hjältar är på väg. Bella släcker varje brand för gott. Kalle sladdar runt och löser brott. Olyckskorpen bråkar ut för något, men allting slutar alltid gott. För när de rycker ut får vi lyckliga slut. Stadens hjältar, stadens hjältar, stadens hjältar är på väg. Stadens hjältar. Den stora konserten. Yeah, yeah! Jag älskar dig så! Varför lämnar du mig? Hallå, Billan! Hej, Korpen! Det låter som att du lyssnar på MC Krax. Japp, MC Krax, det är min favoritartist. Jag kan alla hans låtar utan till. Ja, han är hur bra som helst. Och tänk att han ska ha en konsert här ikväll. Jag kan knappt vänta. Haha! Det kommer bli världens bästa show! Jag är faktiskt på väg till scenen just nu för att hjälpa till! Kul! Själv ska jag dela ut glass under konserten. Då syns vi säkert lite senare. Det gör vi! Ha det! Tju! Typiskt att jag skulle bli förkyld just idag. Vad händer idag? Polismästaren kommer hit idag för att jag ska göra årets polisprov. Klarar jag inte provet? Så får jag inte vara polis längre. Det går säkert bra, Palle. Dessutom är ju polismästaren en sån snäll gammal bil. Han förstår om du är sjuk. Jo, men vi har fått en ny polismästare. En riktig ruskprick som heter Sten Tuff. Han är nog precis lika snäll som den förra polismästaren. Oroa dig inte, Palle. Stopp i lagens namn, din papegoja! Titta först åt höger, sen åt vänster innan du går över vägen. Åh, förlåt. Men jag lyssnade på MC Krax och jag... Skrän i populärmusik. Nej, tacka vet jag hederlig militärmarsch. Bum tata bum tata bum tata bum tata bum. Oj, jaha. Ja, men det låter ju också bra. Ser jag en gång till att du tänker korsa ett övergångsställe utan att se dig för, så blir det böter. Vilken grinig polisbil. Han måste ha haft magknip eller något. Men inte ens en sån surfjärt kan förstöra den här dagen. För MC Krax är på väg till stan. Hurra! Jo, Tilly. Vilket schysst lugg du är som ger mig en lift till konserten. Åh, det gör jag så gärna. Hela staden ser fram emot din konsert. Men jag ser fram emot att träffa mina fans. Det blir ett grymt gung, alltså. Ja, de har till och med byggt upp en helt ny scen på fotbollsplanen så att alla ska få plats. Wow, det låter helt skönt. Hej, Tilly. Jag kom precis på en ny låt. Den handlar om ett häftigt look. Tut, tut! Här kommer ett look med stil. En brud som tuffar fram i 100 mil. Och ni till Tilly. Tilly! Yeah! Tack! Vad fin scenen blir. Och vad spännande det ska bli att se MC Krax. Ja, verkligen. Har du hört pottsången? Den är så bra. Ja, den är toppen. Jo, lyssna här, för när jag var 8. Så jag lyssna nu. Jag ska sluta med min potta. Nej, nu gör vi ett sista ryck så vi är färdiga sen. Visst, jag och Olyckskorpen ställer staketen på plats. Och jag hämtar högtalarna. Hoppas det inte börjar regna. Nej fy, jag känner mig febrig. Du borde kanske fylla på med kylarvätska. Har Sten Tuff en stor mustasch? Ja, som man brukar dränka i motorolja för att den ska skina ordentligt. I så fall,
Är det han som är på intåg nu? Jösses, vad han ser butter ut. Välkommen hit, polismästaren. Gick resan bra? Resan gick effektivt, men nog med snicksnack. Jag är här för att träffa Palle och genomföra det årliga polisprovet. Inget annat. Polisprovet består av tre delar. Den första delen är konslalom. Sen så raska på. Sätt upp konerna med exakt 4 meters mellanrum. Verkställ! Det är en ära att få inviga kvällens konsert genom att presentera den berömda MC Kvack. Kvack? Nej, inte heter han det. Oj, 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 jag får inte säga fel. MC Knas? MC Kork? MC Kross? MC Kran? MC Krax? Det hade kunnat bli pinsamt det där. Jag får ju inte presentera fel artist. MC Krax, MC Krax, MC Krax. Palle, du ska åka slalom mellan konerna så snabbt du kan. Men välter du en kon, har du misslyckats. Är du uppfattat? Ja, polismästaren. Starta på min signal. Ja, fint Palle. Du fixar det. Åh, jag som brukar vara expert på konslalom. Åh, det som var så nära Palle. Men nära räcker inte. Det blir underkänt. Åh. Äsch, det var ju typiskt. Och jag som inte tog med någon paraply till dig. Nej, det gör inget till. Ett regn skadar inte. Faktiskt så ger det mig inspiration till en ny låt. Regnet bara öser ner. Sol lyser inget mer. Men vi börjar inte gråta fast vi blir våta. Det blir säkert en hit. Bara inte regnet ställer till med några problem. Här kommer jag med den sista högtalaren. Tack, kaffe. Då kan jag koppla in den. Jag undrar om det är den gröna eller den röda sladden som ska sitta här. Olyckskorpen, du är väl försiktig, eller hur? Självklart. Vad skulle kunna gå fel? Jag provar den röda sladden. Oj, det där var inte bra. Då är det nog den gröna sladden. Dags för smygtestet. Jag måste ta mig fram till polismästaren utan att han hör mig. Försiktigt nu, Palle. Försiktigt. Prosit, Palle. Det blir tyvärr underkänt. Na, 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 na. Som tuffar fram i 100 mil. Na, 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 na. Hon heter Tilly. Tilly? Ett träd på rälsen. Är det titeln på en ny låt? Nej. Ligger ett träd på rälsen? Hjälp! Håll i dig! Sista delen, Palle. Får se hur du klarar lukttestet. Lukttestet? Ja, en bra polis måste kunna sniffa sig fram till spår och ledtrådar. Men jag är täppt i näsan. Jag känner ingen lukt idag. Ursäkter och undanflykter passar inte en poliskonstapel. Får se om du kan hitta de otvättade tjuvkalsongerna som jag gömt under en av lådorna. Fel låda. Det blir underkänt. Ja, du Palle, jag är ledsen att behöva meddela att du är här, men inte längre kan vara. Larmcentralen? Jaha. Okej. Vi kommer. Klart slut. Hör upp! Tilly har kört på ett träd som fallit ner över rälsen. Hon har spårat ur. Det låter allvarligt, men vi fixar det. Bella, du hämtar Berra, så hämtar jag Gaffe. Vi träffas vid olycksplatsen. Uppfattat, Palle. Häng med nu, polismästaren. Dags för... utryckning! Nej, det är omöjligt! Jag är hemskt ledsen. Nu blir det ingen konsert. Hej, bruden. Deppa inte. Det låter som hjälp är på väg. Ledsen att det tog lite tid till er. Men det var en bit att åka. Är du okej? Okay? Jag klarar mig. Jo, och jag mår fint. Jag har bara blivit lite snuvig av regnet. Okej, okay, så här gör vi. Berra, du ser till att ta bort trädet från rälsen. När trädet är ur vägen kan Gaffe lyfta till dig på plats. Då sätter vi igång.
toppen. Om jag gasar på så hinner vi till konserten ändå. Yeah! Järnvägar också! Vad är det, Tilly? Växellådan är trasig. Jag kan bara köra på ettan. Då hinner vi aldrig fram i tid. Han kan åka på mina framgafflar, men jag är nog inte tillräckligt snabb. Ingen av oss är tillräckligt snabb, Gaffe. Jag vet hur vi ska lösa det här. 1-2, 1-2, hörs jag? Ja, sådär ja. Jag är otroligt ledsen att behöva meddela att konserten tyvärr är inställd. Tillitåg och MC Krax har åkat ut för en olycka och hinner inte hit i tid. Ni som har... Titta där! Titta vem som kommer! Alltså seriöst, vilken häftig entré. Jag tror jag kör vilse eller något. Nej, jag har blivit förkylnad på rösten. Jag kan inte sjunga. Ja, jag är helt ledsen. Oh. MC Krax, jag har en idé. Mina damer och herrar, får jag presentera MC Krax och Olyckskorpen. Yeah, yo! Jag kan hoppa in en säng, vara riktigt fåfäng. Jag kan hänga med en haj utan att vara skraj. Jag sminkar en mus och sjunger med en lys. Jag har ärtor i min nos, sist en kronor ros. Men det bästa är när mina vänner är här. Kom igen vänner, vi sjunger tillsammans. Vän, du är min vän för alltid. Yeah, kom igen, kom igen. Vän, du är min vän. Ja, så jag. Kom igen, tillsammans. Ja, så cool. Jag förstår på konserten att ni lyckades ordna allt. Ja, med Gaffes och Bäras hjälp lyckades vi få upp Tilly på rälsen igen. Och Hector såg till att MC Krax kom till konserten i tid. Oh. Ja, jag antar att det där var min sista utryckning. Skojar du? Det där var det häftigaste jag varit med om. En första klassens utryckning. Så då får jag fortsätta att vara polis, fastän jag inte klarar provet. Bäh, strunta i provet. Genom gott ledarskap och beslutsamhet har du bevisat för mig att du är kårens bästa polispalle. Gratulerar! Jag menar, du klarar det i år, Palle. Men jag kommer tillbaka, var så säker. Adjö! Jo, lyssna här, för när jag var 8 sa jag lyssna nu, jag ska sluta med min potta. Wow!